Inslaget presenteras av Ålems Sparbank. Då är ni välkomna till dagens presskonferens och jag lämnar först ordet till Falkenbergs tränare Hasse Eklund för en kommentar av matchen. Varsågod. Tack så mycket. Ja, det känns ju som att ingen utav lagen blir någon vinnare med det här resultatet utan snarare de andra lagen. Det var väl egentligen ingen välspelad match utan mycket kamp. Vi hade bollen rätt bra i vissa perioder men det kändes som att vår offensiv var väldigt impotent och vi fick inte till någon riktigt heta målchanser. Så att jag tycker det var nästan likadant med Kalmar också. De stack fram en del, framförallt omställningen första halvlek. Och saknar väl också lite spets. De har den klart bästa målchansen i första halvlek. Det är viktigt att göra en bra räddning. Sen så har vi ett jättebra läge i andra halvlek som vi nickar över på. Annars så tycker jag inte det händer så mycket. Så att vårt försvarsspel är väl ganska bra sett över hela matchen. Vår inställning till att försöka vinna den är också bra. Men vår offensiv är inte tillräckligt kvalitativ idag. Därför känns det som att oavgjort är ett rättvist resultat också. Tack så mycket. Tack för det. Kalmar FF tränare Nanne Bergstrand. Varsågod. Ja, det var ju en väldigt kampbetonad match. Inget av lagen ville ge bort några centimeter på sin egen planhalva och se till så att man hade folk på rätt sida snabbt när man tappade bollen. Fanns ju, som Hasse var inne på, det fanns lite omställningsläge. Vi hade väl lite i sista kvarten där som strandade på deras backlinje direkt. Så det är det här med beslutsfattning i sådana situationer som gör den, om det blir något mål eller inte i den här matchen. För det är ju två målchanser, en varsin på hela matchen. Mm. Men kampviljan är ju väldigt hög. Och för vår del som har förlorat så jävla mycket närkamper så var det väl ett plus idag tycker jag. Mm. Tack för det. Har vi frågor till någon av tränarna? Varsågod. Fråga till Nanne. Vad tycker du att ni behöver utveckla det offensiva spelet? Ja, alltså man får nog ta varje match för sig. Den här matchen hade det svårt att öppna sig överhuvudtaget. Och det var ju beroende på att försvarsspelet var bättre än anfallsspelet. Mm. Men sen hade vi kunnat få in lite fler bollar in i straffområdet när vi var runt på kanterna. Där vi tog lite för lång tid på oss och de kunde blockera de här. Det är väl den biten i anfallsspelet tycker jag att vi är inte konsekventa nog när vi har huvudspelare i boxen och släpper in det. Mm. Ytterligare frågor, varsågod. Tack, fråga till Hasse. Ni är ju i desperat behov av poäng med bara några matcher kvar i Allsvenskan. Hur går det att vara nöjd med ett poäng i det här laget och hur ska ni ladda om för de sista fem omgångarna? Ja, nej, men det är ju ingen av lagen som är nöjda med en poäng här. Vi hade behövt vinna bägge lagen och få tre poäng så man får ännu mer kontakt med dem ovanför. Men som sagt, vi försökte vinna idag men vi hade inte den kvaliteten att göra det. Och det blir en massa cupfinaler framöver där vi försöker blanda in fler lag så det blir lite nerv och dramatik också. Att det är några stora klubbar som ligger ovanför så nu får vi se resultatet med Helsingborg och Örebro här om vi kommer närmare eller om vi kommer längre från Helsingborg och blanda in dem på allvar. Ytterligare frågor? Nej. Okej, då tackar vi tränaren för detta. Tack så mycket. Gott.